familj. Han hade fått en nyinrättade tjänsten som kronofogde. Det var ju så att bergshanteringen började gå lite sämre här i trakten. Det hade ju varit blomstrat. På det borta, men det var ingen där. Nej, annars så är det ju meningen att du ska gå genom köksingången. Jag så. Vet det. Men damerna är utflugna fullkomligt här. Alltså. Jag förstår att det inte var någon som tog emot så. Men varför skaffar jag sån här? Det är att möta er personligen. Aha. Här Agaton. Ja. Det är så att jag ska ju sälja kastruller som vanligt. Kastruller? Nej, det här vet jag inte om. Nej. Så den här stora kastrullen passar utmärkt för kräftkokningen eller grisfötter eller vad som nu önskas. Eller så denna lilla, eller jag vill lilla, den är stor eller mellanstor lilla kanske. Kastrullen passar perfekt för vardagliga köksbestyr. Nej. Ganska vacker. Ja, men vänta nu här, ångköksolja, jag kan inte ta i de här fruntimmers åtaganden. Det får ni komma åter en annan dag. Kom åter en annan dag och kom in den rätta ingången då. Så är det någon som kan ta emot er och kanske köpa någonting. Men jag tar inte emot. Men jag kan inte komma en annan dag, jag ska ju sälja på andra ställen. Men jag brukar ju alltid komma hit varje år och så brukar jag höra en julsång. Men snälla! Omköksolja! Nu får han ta sig samman och sätta sig. Jag får göra det i år. Sätt sig ner. Vad sa han? Skulle han... Sjunga med en julsång? Ja. Ja, men vi kan väl bjuda på någon liten julstämning här, kanske. En stillhet i flingornas dans, i Bergslagens snöhöljda slut. Man kan göra utan att fråga maken om råd. Men det är en fina. Jag känns som att Augusta har lite... Ni behöver peppa henne lite. Jag ska fråga. En stänkande sång. Ja, en sång. Ska vi ta en sång? En sång. Någonting om julen. Kanske glänser med sjö och strand. Det är ju så vackert här vid Norra sjö och strand. Ja, det är ju det. Man kan se hur det glänser där borta. Ivar Widén. Vilket möte! Vilken fantastisk utstrålning! Jag är tagen! Jag vill ha flera möten, jag vill värva flera kvinnor. Vi måste träffas! Vi måste träffas, men vart? Men jag tänker på Emma Bodin, som har leksaksaffären och begravningsbyrå. Fast Emma har leksaksaffär och likbod. Jag vet inte om det känns riktigt. Nej, men det är en kombination. Hon är en mycket god entreprenör och hon har gjort den här kombinationen leksaker och begravningsbyrå. Men är det en så bra kombination, undrar jag? Det kan man ju diskutera. Det kan man diskutera, men jag vet att hon har ett stort lagerutrymme i källaren. Husen tänds och den första snön faller vit och ljud. Jag Julens glada bud att
en bredvid min vän, så vad gör det? Ty om nu en man tar som frun an, så är kvinnan likadan. Att gå ut och svira, spela bridge och vira, ja det gör gumman med. Och vad ut på vift med den man är gift med, ja det gör gumman med. Och hjälpa till med mat och skatten, nej tänk det vill han inte med. Men komma hem i hatten, klockan fem på natten, ja det gör gumman med. Händels gamla skjul dansar lätta vita flingor i en egen värld och ljus. Och det minnas ständigt om barnens jul. Min barndoms jul är kvar i sinnet, strålande högtid, hur fröjdefull du var. Klinga klocka och tindra stjärna klar, och min barndoms jul blev kvar. Jag kan höra elven brusa i mitt barndoms sagoland. Där gick livet jämt sin lugna stilla gång. Över skogarna och bergen lyste skyn av norrskens brand. När det ringdes bud om frid och åttesång. Klinga klocka och timra stjärna klar, och min barndoms jul blev kvar. Stjärnor med en glans som var lånad ifrån himmelrik som mor. Där sjöng forsarna och skogarna som ingen annanstans. Och i juletid var glädjen ren och stor. Åh, min barndoms jul är kvar i sinnet, strålande högtid, hur fröjdefull du var. Klocka och timra stjärna klar, och min barndoms jul lev kvar. Och tusen, tusen strålar upp på himlens djupblå grund, och över stad och land i